med Linda och Heidi. Natt Tilly. Oj! Den är sju. Ja, men det är mörkt. Vi är på väg hem till familjen. Så. Tja. Vad sa du, 064? Med alla nio barn. Med alla nio barnen. Vi försöker hitta hur man går. Men det ska nog gå bra till slut. Om vi kommer hem till Sverige någon gång så vet ni att det gick bra. Om vi inte gör det, då vet ni att vi är vilse på Jeju någonstans. Heidi lider av samma problem som koreanerna, att hon blir rosa i ansiktet. Kolla på dig och mig, kolla på dig och mig. Och jag då, gul. Jag har druckit ett glas öl. Det kanske är något annorlunda i koreansk öl. Nu ska vi gå och äta något gott. Ja, det smakar lite, men det är inte det. Alltså, du ser det för mig. Ska jag spela in hur du håller på? Vad gör du när du hoppar upp så? Alltså jag hoppar inte, jag bara spänner rumpan. Så vi ser hur Linda sitter och dansar och spänner rumpan. Ja, för jag börjar bli trött idag nu. Jag är väldigt trött i vänster skinka. Vem är det här? Oj, who is this? Någon som känner för en drama. Nej. Är det här någon som har attraktivt kakao? Det är mina grejer. Vad heter han? Chua Huyn. Huyn. Chua Hen. Chuen. Chuen? Chuen. Chuen. Jag vet inte vem det är. Huyn eller Hen. Som man kan säga Huyn. I don't know who you are, but okay. Men ja. Hen. Ah, det är någon som har en unge. Alltså, dagens quiz. Är det här bajs? Ja, det är bajs, men vad är det runt? Undrar jag då? Fradga. Ja, det är ju där. Vänta lite, jag hittar inte fokus. Vänta lite, där kom det. Och fy vad äckligt det ser ut. Det ser verkligen nasty ut. Åh, vad är det som rinner runt? Och fy vad det är nasty. Ja. Åh, det är röda bönor. Det är röda bönor. Röd bönklätt. Det är röda bönor. Det smakar även vad det jag sa. Smakar griseknopp. Luktar griseknopp, har du? Nej, men nu luktar det bara kaffe för att det legat i kaffegården. Annars... Men igår luktade det griseknopp. Skärgård. Gärsgård. Nej. Vad heter det? Lagård. Lagård. Skärskål, vad är det som heter skär? Skär? Skärgård? Skär. Nej. Det här som heter gärs. Gärsskär, gärs. Gärsgård. Gärsen. Det är han. Jag vet inte mer. Innan vi hade liksom... gjort så här med bingzon. Nej, det gjorde jag inte. Men det, jag kan klippa...
tredje bingsum den här helgen. Men vad är det? Alltså... Oh, det, spänningen är olidlig. Vi har vår egen instruktör här. Vi är så dåliga. Linda spelar bowlingen på biljard för första gången. Lin för första gången på flera år. Heidi var första gången på flera år. Jag för första gången sedan gymnasiet. Fattar ni att det här tar lång tid nu? Vi måste ha en sån här instruktör för varje shot. Pali pali. Ett skott har nu tagit snart en minut. Pali. Aj. En och en halv minut. Ska vi sätta på det? Ja. Vart skulle den? Och det är badrummet. Det är det. Var ligger badrummet? Var ligger badrummet? Where is the bathroom? Okej, det var alla. Vi åker bil. Och vi har på oss mössor. Och vi tittar på en jättefin. Hej! Här. Som... Vänta, vilken var det som var så rolig? Förlåt mig. Det är jättekul. Förlåt mig. Förlåt mig. Förlåt mig. Förlåt mig. Tjus om middag. Snälla. Sorry. Hej då. Hej då. Ser ni det här? Ser ni det här? Här är det på Peter. Den är stor. Den är stor. Pilla på den. Nej, pilla inte. Pilla inte, du kommer dö. Vänta lite, vänta lite. I'm hopping down. From the morning sink. Och jag äcklas till min död alltså. Pilla på den. Nej, jag tänker inte pilla på den. Jag tror du. Är det ingen som vill pilla på den? Jag trodde du sa att det var en kackelacka. Ja. Du såg. Och det får jag censurera så nästa gång. I spegeln. Va? Jag var naken i spegeln. Jag ska censurera det.